varje gång du går ner så är ju mappen annorlunda där nere. Är den det? Ja, det är, vad heter det? Randomly generated. Mm. Det är olika varje gång. Kör du på lättaste och minsta mappen igen? Ja, jag ändrar ingenting. Okej. Okay. Jag går väl höger. Det känns väldigt lika. Är det här jävla rummet igen med guldet? Ah! Du? Jag inte vet alltså. Inte? Är du säker? Det är så jävla svårt alltså. Här är dörren. Var det så? Här är ingen jävla skelett. Torch. Kan gömma sig här också. Kommer. Kommer han och käka upp det. Åh jävlar, han spånar på mig. Åh oh, nej. Jag tror inte han kan skada oss. Jo, om du går in i den så kan han skada. Vad är det här då? Jag vet inte vad det är. Oh. Jag tror det är en teleport för sådana som är döda. Fan, här är lore page. Nice. Vi måste ju som sagt ändå hitta guldet. Jävla baitkistan på andra sidan. Ja. Ser du där? Var det där Tremors eller vad var det? Det låter som en jävla skarabé som åker på. Vänta. Är den där? Om man måste gå ner och ta gulet här sen åker den, tror jag. Akta! Oj, där går den. Tog du damage här? Ja. Fan, har du bara en hitpoint kvar alltså. Big Yax, Big Yax. Oh nice. Det får bara bli. Finns det några pengar? Inga pengar. Fick du inte pengarna? Ja, det kanske jag fick dem när du plockade det. Har du 28 eller? 10. Åh jävlar, han spår på. Bakom dig. Ska man ta foton på sådana här mumisarna? Ja, jag vet, det står ju i när jag tasks. Vi ska ta kort på Inner Tomb, och det är den dörren man öppnar när man gissar. Ta kort på spöket, prove the major exist. Vi måste hitta skelettet. Ja, det är skelettet vi ska ta kort på. Ja, han blåste ut. Det är han där vi ska ta kort på. Det går inte att ta kort härifrån tydligen, måste man gå över dit här? Kan man stå här? Gå bara på höger sida. Testa gå på höger sida. Jag gick ju vänster. Men alltså jag tror det fan är så jävla simpelt. Alltså. Det är höger eller vänster. Jag måste gå. Här är spaken ju. För vadå? Kan du dra en annan spaken där borta? Och han spånar på mig. Fan, min fackla. Jag står kvar då. Vart fan var den spaken? Ja, 1, 2, 3, kör! Något öppnades. Lät det som. Ja, det lät som det. Den här öppnades, ja. Nu har vi alla pengar höger, tror jag. Ja, alla pengar. Ja, det där som lät där. Det måste vara ett Everens, eller? Det där, du... Men så låter det typ när du tar ett foto också. Var det Tremors, kanske? Eller var det... Jag vet inte. Jag måste fan kolla upp efter det här hur alla så här, Tremors och sånt fungerar. Jag tror jag har varit överallt, men jag tror bara det är... Ljud? Var det där ljud? Vad var det? Jag hörde inget. Lät som att någon typ halvskrek. Det kan inte vara. Fan,
den här då? Hur fan tar man sig över här? Jag tror inte det går alltså. Nej just det, det är säkert på en bit. Jag tror bara det är dörren kvar vi har nu. Så vi måste bara hitta rätt evidence. Så. Här är det. Jo, men... ska det inte vara en sån jävla stor... stor vad? Stor jävla sån där... Treasure ställe. Nej, det är inte det varje gång. Vi har inte det på mission. Vi har inte det som mission, så det är det nog inte. Vi ska bara ta kort på den där inne. Ja, vi ska bara ta kort på spöket. Ta kort på inner tomb. Det är det vi har kvar att göra. Det knakar här i väggarna. Vad det betyder? Jag är inte säker. Fortsätt! Wow. Om det var Tremor så är det Ophiris. Footsteps. Men kan det vara Destruction också? Ja, jag vet inte. Destruction och nej, det hör man ju ganska tydligt. Alltså det är så knastrade i väggarna. Det kanske inte... det är ju guld där på andra sidan, så det är därför jag tänker typ att det måste finnas något sätt att ta sig över. Men det är inte värt att riskera. Man får typ skaffa något item till det sen. Det är det jag tänker, typ en magnet. Ja. Jag vet inte alltså, jag är inte säker på om det var Tremors förut eller inte. Tremors är typ till exempel att du... så... se vad är det där för någonting? Hörde du? Nej. Det var typ en jävla insekt typ. Eller inte. Tremors footsteps, nej. Disturbed vill nästan testa gå igenom den här alltså. Kan man gå igenom den? Så nu ska vi se. Men vi gissade ju fel, så han kanske inte spawnar om vi gissar fel. Det där det är till exempel, var det? Hörde du det? Nej. Det lät så... finns det några voices typ? Hallå? Några voices ja. Finns alltså. Voices finns, men jag har inte hört några. Det var det alltså, jag tyckte jag hörde någon sån där typ lite ljusare röst, eller typ. Det blir samma om man tar bort Tremor så tar Voice istället så blir det fortfarande hos Ophir. Om vi tar Disturb så blir det Rathos. Det kan bara vara Rathos eller Osiris. Alltså hur många av sådana här kan det vara egentligen? Det är det jag tänker typ. Fyra tror jag. För när man läste på Evidence så kunde det ju typ vara typ 5-6 stycken som avgjorde. Vilken sort det var. Nej, det är research, jag tror det finns. Åh, han spånar på. Så jag har bara ett slag kvar. Jag tror det. Jag tror man kan ta damage 3 gånger om man kör easy. Men det finns Ophiris, Necrof, Rathos och Deccan. Det är de 4 som finns tror jag. Men ska vi ta Ophiris? Ja, det är antingen Ophiris eller Rathos. Jag vet inte riktigt. Men jag kan inte stå här för de där spikarna klämde ju. Skadade ju sist. Men jag tror, alltså vi testar om det är Tremors, vi testar Ophiris. Vänta. Eller Ophiris eller något. Ophiris, ja. Det får gå. Ja. Vi testar på det. Det var fel, ja. Och jag stod där, om man stod där och gissade så blev det spik. Tog man det. Det var fel igen alltså, fan vi måste lyssna ut evidensen alltså. Den här spaken här, det. Gratis guld i alla fall. Tycker du det är jävla konstigt?
fick allt annat eller? Måste det här som typ hur man får tremors och disturb tome och skit. Vad kändes det? Alltså tremor. Alltså det är så svårt att förklara hur det känns, men tremor är ju någonting typ du bryter ett